Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Det är första gången på väldigt länge. Vi ska inte ta och prata om varför det har tagit så länge, men hur som helst, jag ska försöka hålla på med en serie i FIFA 20, för jag har inte avslutat YouTube helt. Och ja, jag vet inte vad vi har framför oss för videos, men jag kommer i alla fall starta med en serie på FIFA 20. Och det är att jag vill göra ett Ultimate Team. Jag vill göra någon slags vägen till Division 1. Och det ska vara med Sveriges landslag, bara byggda av svenska spelare. Det behöver inte i och för sig vara Sveriges landslag bara, men bara svenska spelare. Och vi ska se om vi klarar av att komma till Division 1. Låt oss köra. Let's go, starter pack! Vad, finns ju inte Sverige, vi är så dåliga i och för sig, men vad ska vi ta? Vi tar något europeiskt. England, vi kör England. Nej, Frankrike, vi kör Frankrike, let's go. Frankrike, ge oss något bra. Har vi inga svenska spelare som spelar i franska ligan? Har vi det? Jag vet inte. Jag är så sugen på FIFA, jag har inte spelat någonting. Jag skaffade FIFA 20, okej, Perrin var min bästa spelare, det var ju tråkigt. Jag har inte spelat typ någonting, FIFA 19, jag hade ändå FIFA 19, men det blir inte av. Jag har ingen svensk spelare, jag är ju tråkigt. Vad är det som händer nu? Jag fattar ingenting. Alltså, ni kommer typ hata mig, men jag kommer köra Thiago Silva. Jag gillar Thiago Silva, han är min favorit mittback. Ey, vi har en svensk spelare, jag är helt blind. Vi har Thiago Silva och en svensk, och vad vi kör, åh, Spurs. IFK Göteborg, det är klart vi kör den. Yeah, Thiago Silva är taggad. Hallå, jag fick massa packs. Ni vet exakt vem jag vill ha. Jag vill ha Zlatan Ibrahimovic. Det är han som ska leda oss till Division 1. Jag har inte råd med honom, helt klart. Eller jag vet inte vad han kostar. Men det är Zlatan vi ska ha. Ingen svensk? Nej. Vad är det här? Jordi Masip. Kan ingenting om fotboll. Jag har inte ens hållit mig uppdaterad sen Zlatan slutade spela i Premier League. Alla, vi får så fattiga falska Suarez. Vi får den riktiga Suarez, kan vi sälja honom och skaffa liksom Zlatan. Fällman, en svensk. Jag är helt vilse. Vad har hänt med fut? Är jag inne på rätt ens? Alltså, jag fattar inte hur man navigerar i det här nya FIFA. Kör bara, jag kan ingenting om FIFA. Men vad är det för pisslag? Hur har han ett sånt lag? Varför möter jag ett sånt lag? Ja, hur som helst. Vi har två svenska spelare i vårt lag. Första gången jag spelar FIFA 20. Hoppas det är bättre än FIFA 19. Jag har hört att det är mycket bajs på FIFA 19. Så vi får se om jag kommer ihåg ens hur man spelar. Ej, ja, det går bra. Åh! Nej, nej, nej! Ja, ja! Hallå, vad är det för pisslag han har? Ge det till mig! Jag vill köpa Zlatan. Kan inte någon donera pengar till mig så jag kan köpa Zlatan? Hallå, om ni har tips på saker som jag kan göra på fot som ni ser att jag inte kan, uppskatta som ni säger till. Jag har slutat löpa. Så fattig han är. Ey, yo! Hallå, yo! Han är förbi! Han är förbi! Han drar på skott! Woo! Där! Ner då! Åh, nej, vad nära. Det här är gamla FIFA skills, sitter i ryggmärgen. Han har ingen chans, kolla på hur vi spelar. Och så är det mål där. Åh, bra räddning. Och så är det ingen offside där. Gå hem, gå och lägg ägg. Åh, det där borde vara mål. Tack och lov, noll skott. Betyder också noll mål, har motståndaren. Spelet, jag måste säga, jag har spelat, jag vet inte hur många minuter, men det är riktigt skön känsla i spelet. Mycket nöjd än så länge. Förhoppningsvis går vi härifrån med tre pinnar. Bort! Du är okej. We are okay, we're fine. Ey, yo, han kom förbi. Inte bra. Inte bra. Nej! Det här kunde gått illa. Hans första skott på mål, riktigt farligt. Jag vet inte ens vad jag gör! Åh! Åh, så snyggt! Alltså, jag måste säga... Hej! Fram med dig! Fram! Fram! Och skjut! Det ska vara ett mål där! Vilken OP-räddning! Vad är det för målvakt? Jag behöver inte ens Ronaldo och såna här. Jag har bra spel och skjut direkt! Skjut då! Det är därför man inte ska ha bronsspelare. Man kan inte skjuta. Hallå, det är ingen som är med. Bort med den. Nej, för farligt. Ah, bort med den. Nej, bort cirkel. Kom igen. Vad är det, 80:e minut? Nu tar vi det lite lugnt här, va?
Vi får inte släppa in. Snälla, vad vi än gör, får inte släppa in. Vad är det för nick? Det är så farligt, det är så farligt. Ah, jag kommer få hjärtattack. Nej! Kom igen, jag måste vinna. Jag måste vinna. Jag har 1-0 mot det här riktigt grymma laget. Och vi vinner! Sy! Kom igen nu! Två svenskar som representerar vårt lag. Vad mycket pengar vi fick! 1-6! Why thank you! Hallå, jag ska gå och köpa svenska spel direkt. Jag ska i och för sig kolla hur mycket de kostar. Hey, de kostar bara 5000! 6000! Det är ingenting! Ska jag samla bara direkt i Zlatan eller ska jag ha ett ordentligt svensk lag först? 650 coins! Om 30 sekunder kanske vi vinner honom. Hey, han verkar ju riktigt stabil. Vad billigt det är! Ja, det är inte mycket och svenskar att välja mellan i guldsidan alltså. Ekdal, 49 i pace, din latmask. Hallå, Olsen är 350. Hey, vi tar det här. Take everything. Vi har tre nya svenskar i laget. Välkommen Jansson, Olsen och Ekdal. Så mina damer och herrar, vi har fått in nya svenskar i laget. Vi går in i andra matchen för episoden. Let's go! Det är ett bra lag, men det är sämre än det förra i alla fall. Så det ska vi vara glada över. Aj, han gör samma sak mot mig. Vi har Jansson här. Jansson, din första... Jansson! Kom igen, Jansson! Nej, han fick mig! Kom igen, Olsen! Bra räddat! Vad ska du göra? Ska du gå förbi? Han gick förbi! Aj! Nej! Vi måste visst vara lite kyliga. Han är inte så jättebra, vi kan vinna honom. Titta in där! Boom! Men varför är min gubbe så dålig på att göra mål? Ingen hjälper. Jag får fel spelare. Jag fick helt fel spelare när jag bytte så här ikon. Det var inte alls det jag ville. Nej, säg inte att han har gult redan. Domaren, gör inte det. Nej, är det rött? Det är rött! Kom igen! Yes! Ett mål! Come on! Let's do this! Så snyggt! Vi behöver mer svenska spelare. Vi behöver 100 i kemi. Vi behöver coins. Det är vad vi behöver. Sen kommer jag äga allihopa. Vad snyggt! Ekdal! Ekdal, gör det för Sverige! Skjut! Så fattar du, Ekdal! Så fattar du det! Nej! Vad gör jag? Nej! Olsen! Om vi vinner så är det där tack vare dig. Ner i mitten! Vad väntar du på? Kom igen! Nej! Det där var Ekdal. Var det där Ekdal? Jag lovar jag kommer sälja honom. Det var öppet mål. Det var andra gången som han fick den liksom chansen att visa sig och behålla den blåvita tröjan. Och han bara visade världen vad han är riktigt gjord av. Och det var verkligen inget att höja. Banza! Kom igen, Banza! Banza! Det här killen har så himla tur. Han har så himla mycket tur. Banza, Ekdal, era fattiglappar. Vi kunde ha verkligen vunnit till och med den matchen. Inte spelat lika liksom. Så dålig är den här spelaren. Jag har rött kort, bronsspelare i mitt lag. Men sen EA vägrar låta Ekdal göra mål. Welcome back to FIFA. Pallar inte helt seriöst. Fattar inte, jag hade två friläger. Ett öppet mål. Ekdal, han kan peta in den. Jag lovar, passa in den i mål. Han skjuter ut. Sen har vi Banza. Jag kan inte klandra Banza. Banza är en 63 rated. Avdankad fotbollsspelare som ingen känner till. Men Ekdal är guldspelare. Med öppet mål. Utan målvakt. Tänk på det. Det var svårare att missa. Och han gjorde det. Fattig du är, Ekdal, så fattig du är. Okej, mina damer och herrar.
Det var allt för den här episoden. Det här är alltså Sveriges väg, eller Zlatans väg ska det vara. Zlatans väg till division 1. Vi ska bygga ett lag runt Zlatan. Vi ska skaffa Zlatan när vi väl har råd. Och sen ska vi komma till division 1. Men nu har vi inte det. 1600 coins har vi. Och det är faktiskt upp till er. Ni får bestämma. Ni får bestämma vem vi ska köpa till nästa gång. Så att vi kan lägga till den spelaren. Och så kör vi episod 2. Jag ska försöka lägga upp, inte 2, men en episod per vecka. Det är det jag vill göra. Så 1600 coins. Vem vill ni att jag ska spendera dem på? Svenska spelare, vem som helst. Säg bara till och kommentera nedan så att jag vet om det. Hoppas ni tyckte om den här episoden. Om ni gjorde det, lämna gärna en like. Kommentera nedan vem vi ska köpa. Och så syns vi i nästa episod. Ha det gött allihopa.